Hallå och välkomna till denna quick titt av Nex Machina Death Machine. Där är Niklas Sintorn för svampriket.se som vanligt. Och vad är då Nex Machina för spel? Jo, Nex Machina är finska House Marks senaste spel. Och som ni kan se här så är det något av en bullet hell shooter som ni kanske är vana vid att se från denna utvecklare. Och vilka är då Housemarque? Kanske du frågade. Jo, de gjorde ju bland annat Resogun, som var en av release-titlarna till PlayStation 4, som jag tyckte var väldigt bra. Det scrollade på sidan. Det här är ett top-down shooter som jag tänkte vi skulle hoppa in rakt in i arcade-mode här. Och vi bara kör. Jag har en liten motcykel här. Jag springer med vänster spak. Skjuter med höger. Och har en liten sån här. Liten dash som är på cooldown. Och så för varje område jag kommer till så skjuter jag helt enkelt ihjäl alla fiender som finns där. Och om ni har spelat något annat utav Housemarque-spel tidigare så vet ni att det är ganska hektiskt och oj, så där går det när man dör. Då börjar vi helt enkelt av direkt. Instant respawn, det gillar vi. Kolla här, extra liv. Aj då. Det här spelet var mycket svårare att prata och spela samtidigt än vad jag trodde faktiskt. Det här brukar inte alls vara så svårt, särskilt inte i början. Det är ju bara på första banan, vad ska man säga, andra området av första banan. Så vi dödat alla fiender, hoppa vidare. Ibland så vill man dock inte döda alla fiender förrän man har räddat alla människor. Det är någonting med Housemarque-spel att man ska rädda människor. Det gör man ju i Resogun också. Man kan ju såklart ha specialvapen. Jag plockade upp en laser precis här som vi tänkte vi skulle testa på de här jävlarna. Så ja. Det är ungefär det jag behöver. Jag har alltså två knappar som jag använder utöver spakarna. Det är L2 på en PS4-kontroll. Jag spelar på PC. Oj, hoppsan. Där gick min sköld. Och det är R2 som använder mitt specialvapen. Så. Jag kan triple dash också. Det funkar lite som det brukar göra i sådana här spel, att du behåller dina power-ups tills du dör helt enkelt. Här behåller man dem, tror jag, om jag inte minns helt fel. Att du tappar en grej varje gång du coolar. Så. Fick jag power shot. Vill jag ha det? Det vill jag kanske. Den laddar man upp på sådant sätt. De här små grejerna måste jag dasha under. Jag hittade en secret human där. Det är också en grej. På varje bana så finns det ett visst antal hemliga människor. Jag vill minnas att här finns det också en hemlig utgång ifrån banan. Woo! Vilket innebär att nu när jag har dödat den här så kommer jag ta en annan väg ut ur den här banan. En muspekare här som gärna vill vara med när jag spelar, men det, så kan vi inte ha det. Se sådär, ja. Nu fick jag lasern igen. Det vill jag ju kanske inte ha egentligen. Jag vill ju ha en power shot. Jag tycker den är väldigt bra. Det blev ingenting mer. De här stora snubbarna tycker de att ha ihjäl mina... Aj då. Mina människor. Så jag tappar min dash explosion där. Så jag måste ju rädda dem då innan de åker på stryk. Power shot. Tack. Det här är liksom inga konstigheter i det här spelet. Oj, förlorar jag en människa där. Vilket gör att jag blir av med möjligheten att få full multiplier. För att det är då handlar ju om så mycket poäng såklart. Här har vi irriterande jäkla turrets i den här banan. Som jag tänkte jag skulle skjuta ihjäl. Lite uppgraderad weapon range kan ju vara trevligt. Som sagt, det är inte så lätt att spela och prata samtidigt med det här spelet.
Det händer ju rätt mycket. Som ni ser. Sådär ja. Får jag en multiplier som är ja, gånger 3. Varje värld har ett visst antal banor och avslutas sedan med en boss. Inga konstigheter så, det har vi ju sett för. En sköld, den kan vi ta. Jag kan ta den, ja. Det handlar ju då om att samla så mycket pengar som möjligt, helt enkelt. Och det finns en massa olika modes som jag kan ta och visa lite hastigast sen. Men det är ju i grund och botten så är det fyra, tror jag. Fyra världar, kanske fler. Med ökande svårighetsgrad. Det här är då värld 1 och redan här är det ganska så marigt på sina ställen. Sådär, ja. Det handlar ju om att röra på sig hela tiden. Den där vill jag. Sådär, ja. Disruptor finns också ett visst antal sådana på varje bana. Jag har aldrig hittat någonting på någon av banorna. Jag har inte spelat så mycket heller. Fått in någon timme i det här. Det är ett spel som kräver sin koncentration. Så jag tror inte att jag kommer uträtta några underverk den här vändan i alla fall. Men det är, ja, vi är hemliga människor och allting. Men ni kommer åtminstone få en liten hum om vad det handlar om. Jag tänkte vi kunde försöka åtminstone ta oss till kanske till den första bossen. Det hade ju varit trevligt. Minns inte riktigt hur många skulle vilja ha en power shot till. Jag vill inte ha sword. Inte ha laser. Jag vill ha power shot. Tack. Så, men undrar om vi inte börjar kanske närma oss hyfsat snart i alla fall. Den omtalade bossen. Visitors också. Någonting som man kan förstöra och samla på sig. Så man får extra poäng i slutet. Så ja. Först nu, för första gången så upptäckte jag att man faktiskt säger i början av banan att ja, men här finns en disruptor till exempel. Det har jag inte märkt tidigare. Oj, oj, oj. Secret exit. Den här har jag inte sett tidigare. Så det är trevligt att se vad det är. Nu är det mycket multiplayer så här, gånger 11 och så in i en hemlig bana här. Det här blir ju göttigt. Som sagt, att hålla sig vid liv för att behålla sin multiplayer är ju A och O i det här spelet. Att hålla sig vid liv är ju inte alltid så jävla enkelt alltså. Särskilt inte när det är massa såna här dumningar. Saknar en människa någonstans här var du. Ja ja. Ja, det kan vara lite. Kan vara lite svettigt det här ibland. Hörru. Ja, det är inte att jag fick alla. All right, nu är det snart bossdags på gång i alla fall. Det vet man när man får springa framåt. Här har vi denna världs sista lilla bana. Vi tar de här människorna först. Jag tror att det är en bra taktik att ta människorna först. Jag är inte säker. Men det känns så. Jag tycker inte att det här spelet har samma estetiska charm som Resogun. Även om det har ganska lik. Alltså det är ganska beroende från Kallen, va? Det är ganska kul. Men jag tycker att Resogun såg snyggare ut framförallt. Jag saknar lite. Har liksom inte direkt någon så här sammanhängande stil riktigt som jag.
Det är liksom, det är vad det är. Så, första bossen. 3.723.103 poäng. Mycket partikeleffekter, precis som i Resogun då. Jag räddade inte alla människor, jag räddade inte alla hemliga människor. Jag tog bara två hemliga utgångar. En beacon, två disruptors, en visitor. Mm. Det tog mig alltså 10 minuter. 5.781.000. Vi kastas in i värld 2. Den ser inte så, ja, det är liksom inte drastiskt annorlunda någonting. Det är lite annorlunda fiender, men inte så himla annorlunda ändå. Så därför tänkte jag att vi tar en snabb titt på de andra lägena här. Vi har arena. Det är helt enkelt, jag ska få så höga poäng som möjligt i Techno Forest. Här finns mycket, ja, lite utmaningar här. Single World kan spela igenom en Single World 5 banor finns det. Local Co-op, en konstigheter, feats, massa utmaningar, och du har även en då, ja, en ja, lite character customization här. Jag har 86 pengar, jag kan inte köpa någonting. Men vi kan ju kolla på en arena till exempel. Jag ska köra play Fire Cavern, make a high score. Och där finns det olika, ja, här går det snabbare. Här ska få 4 minuter på dig. Här går det, ja, nu snabbare. Men vi kan ta en vanlig Fire Miner. Det här är alltså värd 3. Kan vi se hur det går. Åh, man inte känner sig het i början alltså. Oh, de här, ja. De här har jag haft problem med tidigare. De hoppar som typ krabbor, de här. Som krabbor, ja, ni vet hur krabbor hoppar. Nej, det är som såna här vad heter det? Vattenloppor? Nej, vad fan heter de som springer på vattenyta? Jag glömde bort från det. Det är ju med en slit power shot attack. Ja, det blir mens svettigare på den här världen kan jag säga. Det skulle finnas en disruptor här. Har jag redan förstört den? Det är lite klurigt ibland att hitta vad saker och ting är någonstans. Så att, snygga partikeleffekter är det här precis som i, ja, men det är väl lite Housemarques grejer. Jag gillade när det var tydligare i Resogun att allting var liksom uppbyggt av de här vad heter det? Kuberna. Voxlar kanske? Kan det vara så? Det var ju lite en sån här showpiece för PS4 när, det gillar jag inte. När det här spelet kom då, eller det här spelet, när Resogun kom, just att, ja men kolla hur många partiklar jag klarar av. Inte lika imponerande idag, men ändå så, lite kul. Weapon spread. Här kommer jag aldrig gå. Ja, nu blir jag människor här till höger och vänster. Jag måste ta på en där. Ah, jag hann inte ta den. Nåväl. Nu går det ju åt skogen här, känner jag. Så jag tappade min weapon range där. Behålla min hand där. Ajajaj. Som sagt, det blir med ens ganska snabbt, ganska svårt i det här spelet. Ja, tack.
En spread där som jag missade. Det hade ju varit trevligt att ha. Wow! Som sagt, man får ju gilla Bullet Hell om man ska spela det här spelet. Det är ju rätt som säkert. Det gör jag som tur det, även om jag inte är särskilt bra på dem. Men det är väldigt mycket... Ja. Kulor att undvika helt enkelt. Wow. Det är lite oklart vad som händer i det här spelet ibland. Det är lite väl mycket av de här effekterna. Hang. Kom hit. Så ja. Jag gillar inte dig. Inte dig heller. Pang. Så. Oj då. Jag gick ut skogen direkt här. Ja, riktigt trökig. Nu börjar det som sagt bli lite svettigt. Märker ni också att jag inte kan prata lika mycket som jag kunde tidigare, under tiden jag spelade. Det är en fula bläckfisk. Så ja. All human save, det var en kvar där borta. Ja, jag förstår inte riktigt hur det här spelet funkar ibland. Det kan vara. Jaha. Secret level unlocked. Ja, visst. Den där pengen där vill man nog ha. Ah! Skit också. Då är frågan, har jag fortfarande secret level unlocked? Eller är den... Är det liksom en... Grejer måste ha varje gång. Åh, det är ju extremt tillfredsställande och... Nej. Ja, det här minns jag ju som riktigt jäklig. Maximum weapon power. Så ja. Den här stenen där vill man inte bli fångad av. Såklart. Wow. Åh, oh, där gick det skölden mot pipan. Skjuter dig först. Åh, hjälp. Nu har jag ju då i vanliga fall man spelar på här typ normal svårighetsgraden om man ska kalla den, så har man väl 99 continuous tror jag på en värld, så det är ganska väl tilltaget. Nu har jag väl en tror jag, så jag undrar om detta kanske är mitt sista liv. Ja, men jag kan lyckas, jag har aldrig klarat bossen här. Han är en riktig röv. Rent ut sagt. Kommer här snart. Om jag lyckas överleva. Och är som sagt en... Ett as av rang. Här har vi han. Helt sånt. Ja, det gick ju skölden med en gång. Det var inget bra. Nu blir det bullet hell kan jag säga. Fan. Se. Ja, det var ungefär så här bra det gick. Jag blev... ja, levlade upp i alla fall. Jag är 69:e bäst i världen på den här banan, på det här modet. Och... ja. Nu är inte mer med det. Det här är
Nex-mackerna. Det finns till åtminstone till PC och till PlayStation 4. Jag spelar på PC. Ja, varför inte? Gillar man bullet hell shooters och inte bryr sig så mycket om att estetiken kanske inte är så jävla kul. Så, ja, vad fan. Kör på om ni vill. Men annars så får ni ha det så himla bra. Och så hörs vi igen nästa gång. Tack och hej då!